Det är bra. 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 Det är bra.
don't get cold when we go on. Just, you know, so keep warm. Häng med på Liams insida och prata med honom när ni finns där. Cowboyrocken. Okej, Alexander Klunghall. Alexander Klunghall. Jag håller dig fram och att du sträcker ut i den där, inte för hårt, men att du håller dig att muskeln inte blir kall. Det är fram för en varsin! Han är din Leo! Jaga till vår! Jaga! Jag går!
paraplyet. Ska ta bort paraplyet. Och då, är det bättre så? Så, ska lägga bort det. Här. Så, borta. Ska lätta på banan nu. Thomas, you go full back. Full back. Hur är det med nacken? Du känns jättebra. Jag ska testa kökling en gång. Jaga nu! Locka bollen! Alla gånger i marken, så halkar jag typ tål. Halkar jag, man måste ha tål på den där. Jag får gå in igen. Jag fel på handen för det. Sämre saker. Kör det Thomas med dig! Do more work getting behind the ball. Get behind the ball, right? As quick as you can. Then you're an asset. Olof, kom igen, jaga nu sen. Det är bara Han har naturligt ställt sig i den sweeper-läget. Andreas!
Jag går inte nu. Ja. Det är en bit på plan. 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 Det är en bit. Leon, kom och vola! Jag ska titta på matchen. Bra! Kom nu, Niklas! Jag får ta på. Var det inte bäst eller? Ja, jag får det. Man får inte slänga bollen där. Nej, men bollen ska vara kontrollerad. In och driv! Alltså, jag tycker faktiskt att jag gör det. Oh, Steve! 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 Jaga på bollen nu! Spring efter bollen direkt! Matte! Win! Leon! Leon, ta bollen! Ut på kanten! Det är hela vägen nu! Ta bredd, Oskar! Bra, gå! Redo! Redo! Nästa gång har bollen. Ställ dig så du står redan ute här, för de kommer hela tiden här. Ja, nu står jag här igen. Leo! Leo, Redo! Stå längre ut på kanten här nästa gång. Det fattas folk hela tiden här ute, då kommer de bara runt. Ja! Ja! Andreas! Ja, Leon, kom! Ska du låna hans mössa också, eller? Ta matchen nu, Freddy! Titta på din spelare och ställ dig framför honom! Är det sträckningen, eller? Ja. Oj. Det är hans. Det är okej. Ja, nu står jag här. Här står jag. Mycket. Bra, Oskar! Gå där! Gå, Oskar! Bra! Bra tacklat! Bra jobbat! Bra exercise! Killar, Andreas och ni stod bra i support, men prata med honom också så han hör er. Okej, ni var bra läge. Han ska höra er. Backa. Titta på matchen nu. Ja, bra. Ja, snyggt. Gå framåt! Hjälp alla, support! Framåt, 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 framåt! Tackla på benen! Låg! Bra, Leo! Ja, bra! Ja, jag lönde mig. Jag vet det, förlåt.
Hur långt kan jag spela? Jag kan ju. Han sträcker sig. Hur långt är det kvar? Han var bättre försvar nu. Exakt. Bra tackling, Leo. Så han varm dusch efter den här matchen. Leo, ska vi duscha sen? Jagar vi på den här? Ring på bollen. Jaga hela vägen då. Bra, Thomas! Tätt på! Du, är det så släng oss på bollen som den ligger löst? Men hade du varit fram på det eller? Jaha. Det var Erik som tog fram det i våra fall, men... Han gillar. Ny linje, ta med, ny fullback, ny fullback. Vi behöver en ny fullback hela tiden. Erik! Nej, det är Olof på ner. Olof, kör! Liam, håll platsen bara. Härligt, Oskar. Bra pass, Andreas. Han är ute på planen. Ring på den nu. Kom igen, Anton. Hög boll, Anton. Hög! Han har en kvalitet. Jaga! Kom igen då! Allting fastnade. Men då